beror på ett antal faktorer. Och det ser ju det förhållandet att det finns ju ingen som helst relation mellan gärningsmannen och offren sedan tidigare. Det gör det oftast i de flesta våldsbrott annars, och det är ju ofta i det segmentet vi letar gärningsmannen. Men det gör det alltså inte här. Och det som ytterligare då komplicerar det hela ett varv till i någon mening är det förhållandet att det handlar om fel offer. Gärningsmannen har alltså skjutit fel offer. Det var en uppfattning. Det här inträffade, som ni alla känner till, den 3 februari 2013. Det inträffade 16.25 plus minus 0 minut. Tiden har vi kunnat fastställa ganska så väl. Och det inleds med då att den person som vi väljer att kalla för skytten ringer på dörren hemma hos de bägge offren på Södra Skogsvägen 22. Vi vet att dörren sannolikt har varit låst men öppnas inifrån, troligtvis av mannen. Skytten släpps in och dörren stängs. Sedan omedelbart efter att skytten har kommit in så har han sannolikt pistolen fram i handen redan eller väldigt lätt tillgänglig. Det sker någon form av tumult mellan det manliga offret och skytten. Ett skott går i en skohylla som är placerad ganska omgå till vänster om man tre när man kommer in. Vår uppfattning är den att det manliga offret har hamnat i någon form av snabbt tumult eller handgemäng med skytten omedelbart innanför dörren här och slår till skyttens arm igen, där han håller pistolen då, och det går ett skott i skohyllan. Omedelbart därefter så försöker skytten att skjuta mannen, men pistolen klickar sannolikt. Han gör mantelrörelsen och hoppar ut då en oavskjuten hylsa med kula. Och han har då en ny patron i loppet på vapnet. Mannen flyr några meter in i den intill, eller handen som finns i anslutning till entrédörren här. Och några meter in så går mannen utan någon anledning, faller han och går ner på knä. I samband med det så får han ett skott i halsen eller huvudet på högra sidan, högt upp på halsen eller i princip i huvudet, som går rakt igenom och föranleder döden omedelbart i princip. Kulan går vidare genom kroppen och fastnar i en intilliggande balkongdörr. Vad fastnar i? En intilliggande balkongdörr eller altandörr. Intill den här platsen där mannen nu blir liggande så finns köket, och vår bild av det hela är att troligtvis så har då kvinnan, familjen, suttit vid det här köksbordet, läst en bok eller något liknande när det här utspelar sig. Hon ser förmodligen eller hör av det hela. I alla fall så märker hon förmodligen vad som händer, och hon flyr ifrån köket och in längs en liten korridor och ett intilliggande rum som vi kallar för solarierummet. Man har en solariesäng här inne. Gärningsmannen rusar efter och skjuter henne i nacken. Hon håller förmodligen bägge sina händer runt bakhuvudet samtidigt som mannen skjuter. Kulan går genom ena handens ringfinger, passerar genom nacken och genom huvudet och ut i den högra kinden. Omedelbart därefter så lämnar gärningsmannen villan. Händelseförloppet in i huset här är ganska exakt en minut. Vi har klockat det till faktiskt en minut och en sekund, men ja, en minut tar det ungefär. Ingenting är tillgripet, och gärningsmannens definitiva uppsåt här är ju att skjuta ihjäl personen här inne. Finns det någon annan man kan ta lite? Vi kan ta frågan sen. Därefter så, som sagt, så lämnar skytten platsen här, och han går ut på Södra Skogsvägen och går den, eller halvspringer den söderut fram till korsningen med Vinkelgatan. Han viker ner höger. Här står den man vi kallar för chauffören och väntar med en bil. Skytten hoppar in i bilen och man kör upp igen på Södra Skogsvägen och
lämna platsen och åker från Nässjö.